Hej allesammans, mitt namn är Mattias, Martin eller vad fan jag nu heter. Och skärtligt välkomna ska ni vara till Whiplash Crash Valley. Det var svårare att säga än vad jag trodde det skulle vara. Försök säga det 10 gånger snabbt. Whiplash Crash Valley, Whiplash Crash Valley, Whiplash Crash Valley. Ja, det blir ju fiskfärs med flask valley, fläskvälling. Så att det är inte så lätt. Men det här är ett spel som är ganska så likt Goat Simulator. Det är nytt på Steam, finns på Steam. För det är nytt på Steam och det finns på Steam. Jag tror det är ganska likt Goat Simulator. Man är så här ragdoll-fysik, floppar runt så här. Och sen så finns det en massa missions som man kan göra. Men jag ska inte hålla på och sitta och pladdra, utan vi ska bara spela. Okej, så här är jag. Jag är den här. Så här ser jag ut. Jag är en sån här en krockdocka, säger man så, en krockdocka. Och det är jag. Vad är det som händer här? Vad har hänt med er? Kommer jag in här? Kom igen. 1, 2. Wow, jävlar vad fart jag fick. Rakt in i taket. Tur att jag bara är en krockdocka. Det är en vägg här. Det är en osynlig vägg här någonstans. Okej, den här, jag vill ha den här. Det är det min, den här ska inte ligga här, den ska bort. Jag vill sätta mig i soffan. Kan jag få sitta, jag bröt min, Oh my god, vart sitter du? Om jag får fråga, vad sitter du på? Vad finns det där som du kan sitta på? Åh, en gaffeltruck! Vänta, va? Okej. Hallå? Jag undrar om det finns en nyckel här någonstans. Om det vore ju bra om de gjorde nyckeln ganska så stor och tydlig att det är en nyckel så jag kan hitta den. Ja, här är en nyckel. Hur, jag tycker på er. Sådär, nu. Den här låter liksom en jam. Jävla bra låt. Alltså. Hallå. Jag tror jag stannar här inne, va. Det är så lite läskigt. Vad fan. Okej, jag klarade visst ett uppdrag. Det känns som att ni är på väg någonstans, pojkar. Och vad är det där? En skateboard. Enter the rocket boots. Enter the rocket boots. Hur entrar jag? E. Jag trycker på E. Det är det enda jag trycker på. F, E. Okej, nu ramlar jag ner. Okej, skitsamma. Vad gör ni här? Ni står där och shufflar, eller? Vad gör ni då? Hallå? Vad har vi här? Vad gör ni? Hallå? Är det killen? Killen? You will fear the crash dummy. Wow! Om alla tar och lugnar ner sig, jag täckte här, va? Okej, nu har jag mina rocket boots. Vad hände där? Var kom de ifrån? Och varför är de under marken? Och varför kan jag inte använda dem? Men jag vill kunna, lugn. Okej, ursäkta, förlåt, jag ska fram. Lugn, förlåt. Okej, hej. Sorry. Vad är det här för värld? Vad fan? Hej, ni lever. Hallå, ursäkta, jag ska förbi här. Sorry. Förlåt. Jag kan inte kontrollera mig. Vänta, jag glömde en sak. Jag glömde en sak. Sorry alltså. Yeah. Sorry alltså. Fan, jag kan inte kontrollera mig. Fast. Bring the 3 spare parts. Okej, var är de då? Okej. Här är vattnet. Det är så här man badar tydligen. Starke man. Jag vill också se. Sorry. Jag kan inte kontrollera mig. Sorry. Wow. Yeah. Oh jävlar vad flyger. Yeah. Träffa den där då. Jajamän. Vilken spänst. Okej. Hallå, vad äter ni för något? Jag sa, vad äter? Vad fan? Okej, lugnt med skog. Så går det när man inte säger vad man äter. Hör sen. Där har vi en kille som har bråttom igen. Du,
Jag träffade dina kompisar där borta. Jag hjälpte dem ganska mycket. Vad är det där? Nu jävlar. Nu ska ni få se. Åh, vilken grej! Det tog stumt det där. Sorry, jag ska förbi här. Sorry. Vad är det där? Vad är det här? Vad är det här? Det kommer boll. Det kommer... Ah! Okej, visst. Ah, i mitt huvud! Ah! Kan jag köra den här? Kan jag köra helikopter? Jag kan ju inte köra helikopter! Hallå, åh, det är ju en cupcake där. Cupcaken, ge den. Åh, jag fick den! Jajamän, här är jag. Hej. Så här kör man en motorcykel. Yeah! Okej. Det är en grävmaskin. Det är... Åh! Här är en show! Här är min show! Okej, sorry här. Okej. Okej, jag tänkte jag skulle spela mina jams här. Här kommer min första låt. Den heter 1, 2, 3, gotta go over here. Go over here. One, two, three, gotta go over here. One, two, three, gotta go over there. One, two, three, gotta go. One, two, three, gotta go over here. Kick the bass. Yeah. Vad är det där? Det är för fan en flygplan. Flygplan. Vad gör du där? Jag vill veta. Varför är det en delfin i luften? Jag har så många frågor. Och så lite svar. Hallå? Kor! Jag tror jag ser kor! Nej, det där är en ren. Och det där vet jag inte vad det är. För renar ska inte kunna stå sådär. Vad fan är du? Vad i helvete är du för något? Okej. Okay. Är du en ko? Jag tror inte han är en ko. Jag är väldigt förvirrad. Ska jag säga. Nu, vad var det där? Det var någon som pussade. Det är någon som pussas. Jag vill också pussas! Hallå? Vem är det som pussas? Vem var det som pussades? Vem är det som pussas? Jag hör att det pussas. Där. Okej, jag tror att jag lämnar dig i fred där. Du och din stolpe. Ja, jag ska inte störa. Vad är det här då? LAN-hacks! Är det LAN här inne eller? Kan jag få vara med? Åh! Kolla! Join the LAN party, där klarade vi ett uppdrag. Okej, allihopa, nu är det CS-turnering här. Det är nip mot dip. Jag ska bara sätta mig lugnt och försiktigt på stolen. Här, jag ska bara sätta... Okej. Jag har ramlat. Alltså, hur sitter ni egentligen? Okej, lugn. Alla lugna, och alla lugna ner sig. Vilket jävla LAN party alltså. Jävla grej det här. Ah! Sorry. Okej, vad är det här? En cupcake! Akta på dig, jag ska ha cupcake, flytta härifrån. LAN-partiet är där nere, vet du va? Jag vet inte om du... Okej, okay. Sådär, där nere ja. Där har ni LAN-partiet, tack, ni kan tacka mig senare. Okej. What the fuck är det här? Okej. Jag var nyss där borta. Och nu är jag här. Jag hänger inte riktigt med där. Oh, sorry. Oh, jävlar. Oh, sorry. Okej. Okay. Jag vet inte. Jag vet inte riktigt vad jag ska säga om det här spelet. Det är någonting. Någonting har gått väldigt fel. I det här spelet. Jag vet inte om jag kommer göra någon mer video på det här, men det kan ju ni få bestämma. Om ni gillar det här så kan ni ju som vanligt slå på den där lilla knappen. Prenumerera om ni inte redan gjort det. Så hörs vi nästa video. Ha det så bra. Så hörs vi. Hej då! Eller något. Ja. Hej då! Fan, det här är för spel alltså. Hej då!